Välkomna ombord på Ship of Fools, narrarnas skepp. En allegori över såväl människans natur som hennes vanvett. Vågorna förvandlas till enorma bergskans. Blåsvädret övergår i kulor, i storm, i orkan! Nedskilda. Omtumlade. Stor. Trängs vi nu ur stoppen. Ska jag pausa nu? Ja! Nej! Nu är vi här igen! Om vi ska sätta det här, om vi ska få det här att vara uttaget i närheten av professionellt, så behöver vi ha en arbetsledning. Ja, jag föreslår att ni helgon battlar mot varandra. Ja, men man tar ett helgon som skyddar flest av oss mot flest sjukdomar och olyckor, och den som skyddar bäst vinner! Ja, vi kan väl inte strukturera om en arbetsplats genom att ratta. Nu kommer ju Emma med ett förslag här. Nu kan ni inte testa det. Ja. Emma. Hit the dick. Det är bra. Ja, Sankta Katarina, Peter och Lyba och fina chefer och styr bakom döda handelsjord. Vissa får gifta kring och flickor, jurister och lärare. Filosofer, försörjare, brukbestyckare, jungfru, mekaniker och manufaktur, handlare. Ekkoe, tagning 11. Varsågoda. Tjena! Det värsta som kan hända det är att golfströmmen vänder och det blir istid igen! Och då sprider sig ett muterat supervirus blixtsnabbt över planeten! Och så blir det kärnvapenkrig! Och just i den sekunden Så slår en kilometerstor meteorit ner på jorden av en kraft av 1 miljon vätebomber! Aldrig blir färdig. Men i denna synda flod sliter sig alltså nagelfare loss. Som vi väl alla känna till. Ragnarök. Jorden. Gudarnas och makternas fördärv. Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love me anymore. Vi kommer att klara det. Absolut. Hans Rosling säger att vi är på väg åt rätt håll. Antropocen. Människans tidsålder. Det har bara gått ynkliga 8000 år sedan vi byggde den första staden. Men geologisk tid. Det tar 100 000 år för en flod att forma en dal. 10 miljoner år för en bergskedja att bildas. För ynka 10 000 år sedan var denna plats där vi alla sitter just nu, just här, helt täckt av en 2 kilometer hög ismassa. It's the final countdown. The final countdown. We're heading for Venus, and still we stand tall, 'cause maybe they've seen us and welcome us all.